Peter Melin var basist i det sista av Eddies alla kompan. Och Peter kan berätta om Eddies förhållande till sin engelskspråkiga karriär. Han började göra... Han gjorde lite blandat först, några engelska låtar och mest svenska. Sen så var det slutet av 80-talet. Då bestämde han sig liksom för att göra varannan platta på engelska och varannan på svenska. Och det var just det där, att han ville ha den där... Att det kunde ju bli, slå till att han blev rockstjärna. Mm. Elvis var en stor idol. Och Chuck Berry. Det var en dröm att bli en internationell rockstjärna. Ja, han skulle ju aldrig säga så rakt ut till mig. Det var inte så, men... han skulle nog inte säga det, men visst, han ville bli tagen seriös för vissa låtar. Mm. Och plågade säkert av att alltid få spela vissa låtar.